Har ni upplevt rasism? Jag är svensk. Jag upplever inte rasism. Nu är vi i Britt-Marie stad, Linköping. Nu kör vi! Principal! Har ni upplevt rasism? Jag tror inte. Nej. Nej. Ja, faktiskt. Ja, dagligen. Lite så. Ibland. Ja. Ge exempel. Ja, jävla bosnier och sånt där skit. Ja, men de är ju invandrare, de förstör vårt land och så. Någon har kallat mig någon gång. Vem kallade du för det? Det var någon i skolan. När jag brukar gå med min mamma, de brukar typ säga så här, åk hem eller någonting sånt. Hur brukar du reagera då? Du brukar bli ledsen, inte. Du brukar bli ledsen? Ja, arg. Jag satt på en cykel och så sa de kinesjävel. De kallar mig så här Gandhi, gå och ät lite curry. Jag är inte ens från Indien. Ja, men alltså slav. Du borde inte vara här, du borde vara slav i Afrika, hit och dit. Vem är det som säger det här? Det var gamla gubbar på bussar från elever i skolan. Jag visste skolan när man var liten. Om man var med på en lek såna saker. Ibland alltså, man var utstött, man kände sig utstött i såna saker. Man fick inte vara med, bara för man var svart. Ni afghaner, ni förstör landet, ni förstör samhället. Är det ofta folk säger sånt? Det är ofta. Jag hör hela tiden. Alltså man är van liksom, så jag bryr mig inte så jättemycket om det liksom. Man hör vita människor säga ibland, alltså väldigt lättkränkta personer som säger typ jag önskar att jag var svart därför att då skulle jag aldrig kunna ha fel. Hur vill du att andra ska reagera när de ser det? Att man ska bara sluta. Att stå upp för den som blir kallad för något. Man ska ju alltid säga till men kanske inte vågar alltid. Man kanske är rädd på eller att bli själv typ slagen eller något. Och att man blir själv utsatt för det. De ska reagera liksom att de typ säger till eller att de försvarar en och inte typ stirrar. Vita personer kanske har sagt rasistiska saker men att personen inte varit där. Hur brukar ni reagera när ni ser sånt? Alltså det är ju svårt liksom att ha civilkurage, speciellt om det är flera personer. Ignorera dem. Eller typ prata med någon vuxen eller något och försöka göra så att de slutar. Är det alltid enkelt att säga ifrån? Nej, det är inte. Nej, för de flesta är dumma i huvudet. Nej, det är inte. Det är ganska svårt. Man brukar skämta om det ganska mycket brukar man ju. Då blir det lite så här skämtan eller han så här. Man vill inte överreagera. Folk borde säga, åh, nu får du sluta. Nu får ni sluta och inte säga så någon mer.